är det premiärdags för uppföljaren Blade Runner 2049. Dissidens och Zona har träffat de medverkande i Berlin. I'll ask you some questions. What happened? I covered my tracks. Scrambled. Denis Villeneuve var en av de miljoner fans som förtrollades av stämningen och den dystra framtidsvisionen i första Blade Runner-filmen. Och när han fick frågan om han ville regissera uppföljaren var det med skräckblandad förtjusning han tackade ja. I must make my own movie starting from scratch, but there I was using the color palette of someone else. I was using his Ridley Scott dream, you know, it was not an easy process. Men ingen Blade Runner-film utan Harrison Ford som ju spelade huvudpersonen i originalet. Polisen Rick Deckard som jagade upproriska organiska robotar, så kallade replikanter. What was your reaction when they asked you to play Rick Deckard again? Show me the script. Och han gillade det. If you could just look up into the left. Men det är Ryan Gosling som bär det tunga lasset i filmen. Han är också polis med uppdrag att förgöra utkänta replikanter. Han själv är av en nyare modell, starkare och snabbare, men också fylld av känslor och existentiella tankar. There's really no difference between a human being and a replicant except how they're conceived. But because of the way that they're conceived, there's a judgment of that in the society, and they're sort of forced to do the jobs that no one else would. Det är först efter cirka 2 timmar in i filmen vi får se Deckard igen. Han har gömt sig i ett kasino i ett förfallet Las Vegas. What do you want? I want to ask you some questions. What has Deckard been doing during the 30 years? I can't tell you. Pumping iron. No, that's part of the story, and I wouldn't want to rob the audience of the opportunity to experience it. Ja, fansens förväntningar är förstås skyhöga. Denis Villeneuve känner pressen från dem. I know exactly how they feel. I can just say that for me this movie is a love letter for the original Blade Runner.